Logistikpodden. Välkommen till Logistikpodden. Jag heter Per-Ola Farnes och du lyssnar på ett avsnitt inspelat i ett tält under ett ösregn i Almedalen. Jag sitter här i en fantastisk liten trädgård, undangömd med Mikael Svensson från Järnhusen som jag har känt några år. Men vi har aldrig suttit ner och pratat på det här sättet, så att det här ska bli riktigt kul. Jag vet inte om ni som lyssnar hör, men det regnar på tältduken. Det är väldigt mysigt att sitta här inne, kan jag säga. Det var inte lika mysigt att gå hit idag, för det tog 20 minuter. Men nu sitter vi här och dricker kaffe och ska ha ett litet samtal. Tjena Mikael, välkommen hit. Hej och tack så hemskt mycket för att jag får komma hit. Vem är du? Ja, jag är ju som dig från Göteborg också, så vi sitter ju här i vårat Göteborgsväder, kan man väl säga. Ja, regnet öser och det är vi ju vana vid. Ja, ja, det är inga problem det här. En liten hög luftfuktighet, eller vad säger vi? Absolut. Ja. Blåser lite dåligt kanske, men det kan ju komma om vi har tur. Men jag är som sagt, jag är från Göteborg och bor just nu i Stockholm sedan 15 år tillbaks. Hur känns det att bo utomlands? Jag brukar säga det att jag gör det rent sporadiskt och ska flytta hem någon gång. Och det ska jag, men frågan är bara när. Ja. Och hem då, vad anser du då är hem? Ja, hemmet är ju Göteborg. Jo, men Göteborg är ju en stor metropol. Ja, så är det ju. Det är ju fantastiskt stort egentligen. Ja. Ja, jag vet inte, jag har ju mestadels bott i stan. Men jag tror att jag kommer flytta västerut när jag flyttar hem ut på öarna? Nej, utan ut mer mot Hovås, Bildal, Askim där ute någonstans. För är det något jag saknar när man bor i Stockholm så är det saltvattnet. Där jag bor nära, jag bor lite söder om Göteborg. Ja. Vid vattnet också. Nere i Åsa, det är fint där. Ja, men det är ju det. Det är ju det. Det är ju det. Så att, ja, nej, men vad trevligt. Och som sagt, nu bor du i Stockholm och det gör du för att du arbetar på Järnhusen. Det stämmer det. Jag pendlade faktiskt upp hit nästan 10 år innan jag flyttade upp. Då var jag på SJ. Så att jag är ju en tågmänniska i mångt och mycket. Jag skulle säga att du är en tåggubbe. Jag är en lastbilsgubbe. Så att, ja, man har ju svårt det här med gubbe kanske. Ja, men man är en goa gubbe. Ja, du har hållit på med järnväg mycket. Ja. Ja. Var börjar det? Om du nu ska backa så långt du känner att det är relevant att backa klockan. Jag var ju på SJ i 25 år. Och på den tiden så fick man ju möjligheten till att göra massor av saker, för det var ju så pass stort då. Och då var SJ även gods? Det var det. Under en kort period i alla fall innan man bröt ut kring Kago där. Så jag började faktiskt på gods på den tiden. Och där, när pratar vi om då? Då pratar vi 94. Oj, då var jag student på Chalmers fortfarande. Du kan tänka hur gammal jag är då. Du är något år äldre än mig. Kan inte. Så är det. Det är ett tag sedan nu. Det är ett tag sedan. Det var då internet, första webbläsaren kom. Mosaik. Den, i alla fall som jag fick då, det var 1994. Ja, okay. Det insåg man ju inte att den skulle förändra världen, den teknologin. Men det har den gjort. Mm. Och nu går det fort. Nu går det fort, ja. Dessvärre går det inte lika fort i tågbranschen kan jag tycka, men... Nej, vi hoppas komma på tåget. Det, för jag vet att det händer ju en hel del i järnvägsindustrin. Alltså det är klart, det betyder utveckling överallt. Ja. Men jag hade tur på SJ. Jag fick testa alla möjliga olika grenar. Kan jag har varit på försäljning, planering, jobbat med starta upp X2000. Fick jag vara med och göra. Ser man på. Rekrytera och utbilda. Och, ja, det var nog en av de roligaste sakerna. Pratade ni om att man ville boka framlängestolar då? Redan då pratar man. Kan man inte välja stol? Ja. Men vad jag förstår så kan man det idag. Sen ett halvår tillbaka. Ja, det är fantastiskt. Jag letade faktiskt upp en gammal Twitter-diskussion jag hade med SJ 2000, jag tror det var 11 eller 12. Eller om det var ännu tidigare. Där de lovade... Nej, detta var, ja, det var tidigare. De lovade, senast 2012 kommer vi att ha det. Och den letade jag upp och insåg att typ 5 år senare att, eller 7 år senare att nej, det har jag faktiskt inte hänt. Men nu har det kommit, så nu kan man boka en framlängestol på X2000. Vilket jag måste, för jag blir åksjuk annars. Okej.
Ja, det var ju ett stort problem från början, men nu hör jag inte det lika ofta längre. Utan det... Nej, och jag har blivit van tågresenär nu sen jag började tågpendla själv också. Mm. Jag gillar att åka tåg. Mm. Ja, Göteborg och Stockholm är ju det är oslagbart. Det finns inget alternativ, tycker jag. Det är bra. Så åker man tidigt så kan man äta frukost på tåget. Det är perfekt. Precis. Ja, så det gör man då och då, kan man säga. Ja. Ja, så är det. Ja, så du jobbar med om man säger SJ. Folk tänker ju på SJ som synonymt med nedfallna kontaktledningar och signalfel och allting. Men det separerades ju, alltså infrastrukturansvaret, och togs ju över av Banverket då. Och senare Trafikverket. Senare Trafikverket, ja. När var detta? Ja, när var det? Var det 98, tror jag, som SJ Banverket separerades, va? Just det. Sen var väl avregleringen 2001. Så det är ganska nyligen ändå. 16 år, alltså det är inte lång tid i de här sammanhangen. Nej, det kan man kanske tycka, även om jag skulle vilja att det går lite fortare. Och det har ju varit problem, tycker jag, för SJ att reda ut rollerna här. Men jag tycker man har kommit ganska långt nu. Jag tycker gemene man vet mycket bättre vem som ansvarar för vad idag. Ett skräckexempel som jag ofta hör vad det gäller avreglering och sånt, det är ju Storbritannien. Ja. Jag vet inte om det är, hur det pratas om det i branschen, men där varje liksom järnvägssträcka opereras av en aktör och sen kommer nästa efter nästa hållplats så är det en till och så vidare. Och det är väldigt krångliga biljettsystem och allting. Det var till och med en kille häromdagen som han skulle åka från, om det var från Wales till London. Och då var tågbiljetten så dyr att han hade råd att flyga ner till Mallorca, hyra en bil och åka omkring en hel dag och flyga upp till London sen. Och då hade han ändå pengar kvar. Han gjorde detta bara för att visa hur sjukt det prissystemet var. Jag tyckte det var en sån här snygg demonstration då, att det var något underligt där. Ja. Jag kan inte detaljer i den avregleringen, men vad jag förstår så tog man det kanske lite ett steg för långt där. Ja. Men vad jag förstår så har man backat hem det lite igen, för där avreglerar man väl också infrastrukturen på ett helt annat sätt än vad vi gjorde i Sverige. Och här har man behållit infrastrukturansvaret då. Exakt. Men hur är det med industrispår och sånt? Man brukar tala om huvudspår och sidospår. Att huvudspåren då där tågen går, kan man säga, stambanorna och allt typ det är ju Trafikverkets, klart. Sen finns det privata spår då? Ja, sen är det marknaden som sköter sidospåren, i grovt kan man säga. De hör man ju aldrig om. Liksom när det pratas om järnvägsnätet så tänker man aldrig på dem. Nej, men det är väl lite som i vägnätet att... Europavägarna så har Trafikverket och sen så har kommunerna sidovägarna in i städerna. Så att säga. Ungefär liknande kan man säga. Men vi är fortfarande på 90-talet då. Du jobbade på SJ. Ja, så var det. Men det var väl X2000 som var den stora grejen kan jag tycka. När vi började att köra det. Och det var väl en... den var största utmaningen som jag har haft. Att jobba med gamla kollegor som tyckte att konceptet var väldigt scary. Vad var det som var scary? Var det lutningen, korglutningen? Nej, utan det var mer konceptet. Ska vi verkligen behöva servera ombord på tåg? Vad är det vi... Från att vara det statliga, att vara mer regler och ordning och reda på tågen. Skärmussa på. Tulltjänsteman, tjänsteman överhuvudtaget, till att bli en servicefunktion. Det var en resa som var jäkligt häftig. Det kan jag tänka mig. Att våga stå för den. Och nu med resultatet i historien alltså, var det ju klockrent. Och på senare år har ju SJ fått konkurrens också på Göteborg och Stockholm. Vilket har gynnat alla aktörer. Absolut. Jättemycket. Servicen har snäppts upp ytterligare en nivå, tycker jag. Ja. På alla ringer. Tycker jag också. Oavsett operatör. Så att som konsument är jag väldigt, väldigt nöjd med det. Ja. Och vad jag förstår också så ökar ju resandet. Det totala. Så det är ju fantastiskt bra för tågbranschen. Och det är ju det vi vill. Vi vill ha bort det bilarna. Nog. Samtidigt digitaliserar man många resor. Vilket jag gör så ofta jag bara kan. Kan jag resa digitalt, det vill säga resa med hjälp av ett videomöte istället, så gör jag ju det. Naturligtvis, för det går en hel dag. Ja, men så är det. Ja.
Men det jag hör också är att även om IT-företag som lever i den världen reser mer. Mm. För att möten föder möten. Ja, men så är det ju. Det är ju därför vi är här i Almedalen. Ja, så är det. Jo, Almedalen skulle ju aldrig gå att lösa. Alltså, du kan se Almedalen som ett gigantiskt analogt Facebook. Ja, absolut. Egentligen under en begränsad tid. Ah. Där tiotusentals människor befinner sig på samma plats. Mm. Och du kan stötta ihop med vem som helst. Mm. Och det är ju det som är det fina med just det här. Ah. Folk som aldrig har varit här har väldigt starka åsikter om Almedalen. Mm. Oftast har de inte varit här då. Nej, precis. Och sett det. För mig handlar det väldigt lite om politik. Mm. När jag är här. Visst, jag lyssnar på partiledartalen om jag kan och har tid. Mm. Mm. Men det är inte de mötena och det är inte de frågorna som intresserar mig egentligen i stort här, utan det är ju alla möten med branschfolk och näringsliv och det är alltid något möte man kommer hem och inser att det där var värt resan. Absolut, absolut. Men man vet inte i förväg vilket det är, för då hade man kunnat liksom boka det innan, men det kan man inte. Ja. Jag försöker boka möten innan också, men det med digitaliseringen gör ju att man är ju mer förberedd nu på sina möten, tycker jag. Så det är ju lite mer kvalitet. Och förhoppningsvis når man affärer och uppgörelser lite snabbare än man gjorde tidigare, kanske. Ja, för det fattas ju inga beslut i Almedalen. Nej. Det knyts kontakter. Ja. Men däremot, typen av, och det här, utan att nämna namn kan jag säga då, att jag, förra året hade jag ett möte som, med en person som var väldigt svår att få tag på. Mm. Som jag aldrig hade nått. Och personen i fråga, jag förklarade liksom vad vi skulle vilja göra, ett forskningsprojekt, och personen sa det låter jättebra, skicka mig ett mejl efter semestern så ses vi. Ha. Och det gjorde vi. Jag fick direktkontakt med den här höga ledaren då för det här företaget, och idag har vi ett forskningsprojekt. Ja, det är lysande. Med det företaget, och det hade aldrig gått att nå dem på något annat sätt. Nej, precis. Jag tror inte det i alla fall. Inte med de kanalerna som jag har i alla fall. Ha. Så att det var ju värt resan. Ja, men absolut. Fem men... minuters konversation. Ha. På ett mingel, liksom. Ja, det är lysande. Ja. Lisa. Så att, ja, det är hög verkningsgrad, tror jag, på nätverkande här. Just här i Almedalen. Ja, och det är mitt syfte att vara här också. Mm. Att här är alla. Det tar inte 3 månader för att möta någon. Och Nej. Det blir mer informellt och blir enklare att prata. Lättare att komma fram, tycker jag. Så att det är klockrent. Så att, X2000 då. Ja. Vad hände sen då? Ja, sen så... jag vet inte om du kommer ihåg, men X2000 där i början så var det ju ett första klasståg bara. Jag reste ju aldrig tåg då, så att, nej, det kommer jag inte ihåg. Men så var det. Tanken var att det var bara affärsmän som skulle åka. Så alla vagnar och alla stolar var ju bara första klassvagnar. Mm. Så man byggde om det ganska snabbt där i mitten av 90-talet. Ja, för första klass då, då är det ju stolarna lite större och det är lite färre stolar. Precis. Andra klass är lite tajtare. Ändå bra. Alltså, absolut, jag jättebra. Reser första klass på morgon för att få frukosten. Ja. Men jag kan lika gärna resa andra klass hem. Det spelar ingen roll. Får jag sitta fram länge så är jag nöjd. Ja, absolut. Och det gör jag också emellanåt. Alltså, det är inga problem. Men det var ju lite kris i ekonomin där i mitten av 90-talet. Mm. Så man byggde om tågerna så man hade andra klass i den också. Då. Mm. Vilket var rätt. För då ökade volymen antalet. Mm. Knåka. Men priserna är ju bra på tåg. Alltså, konkurrensen gör ju att priserna är ganska låga. Men det märks ju att tågen används mycket. De är ju ofta fulla, eller nästan fulla. Ja, när man åker Göteborg och Stockholm i alla fall. Absolut. Det måste vara en ganska lönsam linje för SJ. Det bör ju vara en av de bästa linjerna i Sverige. Kör Göteborg och Stockholm, absolut. Och det är ju en bra restid också. Ja, 3 timmar. Jag menar, det är ju... Jämfört med flyget så är det ju... Det är ju bättre om du ska city. Och nu är vi inne på järnväg och tillförlitlighet. Folk spyr ju galla och så vidare. Men, jag har sett siffror på detta. Och jag vet också, jag har åkt. Det är så mycket bättre nu än bara för 5-6 år sedan. Mm. Man har liksom fixat en väldigt, väldigt massa. Jag vet inte, du sitter säkert på ännu bättre statistik än vad jag gör. Men jag upplever att det är mycket, mycket mer stabilt. Visst, när det händer något så händer det något. Alltså, det kan man inte... Då går ju alla prognoser genom taket. Mm. Men för det mesta så funkar det väldigt, väldigt bra numera. Ja, det tycker jag också. Jag tycker det fungerar jättebra. Och jag såg i någon annons här i dagarna där SJ visade... när jag jämförde med flyget. Mm. Det är ju skillnad på... Säger man att tåget går i tid så har man ju 5 minuters skillnad, plus minus 5 minuter. Mm.
Men på flyget tror jag man har upp till en kvart eller någonting. Mm. Så jämför man då reella siffror så är tåget absolut. Det enda för mig som är intressant att jämföra är dörr till dörr. Ja, men så är det ju. Och då är det så att har jag möte norr om Stockholm, då flyger jag nog till Arlanda. Mm. Men har jag möte in i city så tar jag tåget. Mm. Om inte det är före nio. Mm. Men, och det tycker jag är okej. Det är ju så det ska vara. Ja, det är så det är. Ja. Man behöver varandra som transportslag. Ja, ja. Tåget skulle aldrig klara av att ta allt, så enkelt är det ju. Nej, det går inga spår fram till... Nej. Alltså du behöver läsa intermodalt även när du reser privat. Mm, men vi pratar ju mycket om gods nu då. Ja, vi ska glida in ja. På det som är riktigt det är intressant. Ja. Ja, precis. Flöden. Ja. Men när, för du höll på med persontransporter då. Mm, gjorde jag. Med X2000, men du gled över på gods, godsträsket så småningom. Ja, godsträsket. Ja. Det är träsket. Det är faktiskt en fin produkt. Mm. Men jag började på Janusen och blev ansvarig för gods, affärsområdet gods. Vad är Janusen? För det tror jag inte alla känner till. Nej, så är det nog. Och känner man till Janusen så är det nog kända för att man äger stationerna. Ja, men centralstationen till exempel absolut. I Stockholm och Göteborg. Ja. Ja. Janusen är ju ett fastighetsbolag som äger och förvaltar och utvecklar fastigheter som är järnvägsnära. Mm. Och vi har tre affärsområden. Ett som är stationer då. Mm. Och vi äger idag ett 30-tal stationer. Och, det vill säga inte alla? Inte alla, nej. Mm. Utan ett antal har blivit har man tagit över från kommunernas sida. Mm. Vilket vi tycker är bra. Men vi är ganska noga med när vi säljer så att vi gör det bra så att resenären får uppleva att järnvägen är bra även om det är en annan ägare. Mm, mm, mm. Men det krävs att vara lite lokal när man ska ta hand om en station. Mm. Och ibland är vi lite för långt ifrån och då är det bättre att kommunen tar hand om det. Men är det separerat förvaltningen av järnvägsstationer för passagerare och kombiterminaler till exempel för gods? Ja, det är det. För sen har du ett affärsområde som är gods och depåer heter det då. Ja, just det. Så nu jobbar jag både med godsterminaler och underhållsdepåer. Ja. Och godsterminaler har vi inte så många. Mm. Vi har väl en 11 terminaler. Men jag fokuserar på kombiterminalerna. Mm. Mm. Intermodala. Ja, precis. Och där tycker jag vi är lite dåliga på godssidan. För att när man pratar persontrafik så är det väldigt lätt att säga, är det fjärrtrafik eller är det regionaltrafik eller är det spårvagn? Då har man koll på de här olika delarna, men på gods lägger man alltid en säck. Och det är inte en säck. För att vi har malmtåg, vi har trätåg, vi har vagnslast och så har vi kombiterminal. Mm. Eller kombitrafik. Jag har jobbat många år i lastbilscentralsvärlden och där har man exakt samma diskussion. Mm. Alltså när folk pratar transportlogistik gemene man så tänker de på en fyrkantig lastbil med ett skåp och pallar. Mm. För det är det de ser på sin, i sin lokala mataffär. Ja. Ja. Och en lastbilscentral, ja, det kanske är 15-20% av deras verksamhet. Ja. 40% är bygg och anläggning. Ja. Det är liksom helt andra typer av, de kör betong, de kör alla möjliga grejer som gemene man aldrig, man ser lastbilen överallt men man tänker inte på det. Nej. Och det är väl lite grann samma med järnvägen då. Ja, och vi från branschen vi är ju bra på att klaga. Infrastrukturen är så där, det är trångt på spåren, det fungerar inte, det växer träd i spåren. Mm. Ja, och det gör det säkert om man kör vissa godstransporter lite längre norrut. Men om man tittar på kombitrafiken så går den på stambanorna. Mm. Stambanorna är i bra skick. Och den är gjord för hög frekvens och liksom höga volymer. Ja, och underhålls ofta. Skalbara system. Ja. Mm. Vi kör på natten. Vi hör ju ofta att det är sent. Mm. Till exempel, vi har ju Årsta kombiterminal i Stockholm. Mm. Och då anländer tågen vid 2-3 på natten. Mm. Och skulle de vara lite sena så är inte det hela världen. För själva terminalverksamheten drar inte igång för en 4:30 på morgonen. Det är då man hämtar sina laster. Men man lossar tåget när det kommer, eller? Eller har ni dygnet runt? Det är inte ni, men det är den operatören då? Ja, det är olika. Mm. Är det så att det kommer in för mycket tåg så att vi inte får plats och har dem kvar på vagnarna och kan lyfta direkt till lasten? Då kör man fler skift. Kan vi, ja, absolut. Mm. Då ställer vi dem på backen. Så mm.
Men när man tittar på kundtid, då kan man ju också se på Green Cargo om man går in på deras hemsida. Kund till kund är ju bra. Mm. Så är det. Sen har man ju lite slack kanske då. Jo, men buffrarna behövs ju kanske då för att... jag brukar ta exemplet om jag då... Låt säga att en barnfamilj, tvättmaskinen går sönder. Det är måndag morgon. Och de har fotbollsträningar och det är liksom, det är katastrof. Då kan jag... På bussen på väg till jobbet kan jag gå in på en valfri e-handlare som har den servicen. Mm. Beställa en ny tvättmaskin. Säga att nyckeln ligger under mattan. Ja. Och när jag kommer hem klockan 7 på kvällen så står det en ny tvättmaskin och den gamla är borta. Mm. Jag skiter ju i när det händer. Hur lång tid det är. Jag har bara en deadline. För innan jag kommer hem ska det stå en ny tvättmaskin på plats. Ja. Jag betalar 500 spänn extra för det. Mm. Någon har varit och gjort det. För mig kunde det lika gärna teleporteras dit. Jag har ingen aning om hur det gick till då. Och det är ju det här med upplevd service. Absolut. Och sen tittar man på hur det produceras då. Det är ju två helt olika saker. Ja, så är det. Och är du lovad att få den när du kommer hem? Ja, då är du nöjd. Sen... Där har du den liksom. Ja. Vad har man lovat en kund? Exakt. Det är det viktiga. Ja, men så är det. Så att jag tror att man måste... när vi pratar i alla fall i branschen så måste man vara tydlig med i vilken godstransport pratar vi om. Mm. För man har olika behov. Mm. Om man säger extremt stora flöden med malm till exempel har vi ju i Sverige. Mm. Jag har inte siffrorna men det måste vara enorma. Ja, det är om man räknar ton är det ju hur mycket som helst. Ja, det måste ju liksom vara mer än allt annat. Så är det. Men det är å andra sidan en ganska homogen typ av transport. Ja. Men om det går dåligt för malmtrafiken en stund, ja, då går det ju dåligt för hela gods om man mäter hela gods som en hel kaka. Ja, det är som att lyfta in oljetransporterna när man tittar på fartygsanlöp. Ja. Också, att det är väldigt, väldigt mycket då. Ja. Så är det. Så där måste vi bli tydligare i branschen om vad är det vi pratar om. Så vi måste bli tydligare i våra tidbjudare. Men kan man likna er roll med den rollen som till exempel Göteborgs Hamn har? Att de är nu en port authority, det vill säga de är en landlord, de är hyresvärd. Och externa aktörer hyr in sig och driftar verksamheten. Mm. Men de jobbar med utveckling av hamnen till exempel. Mm. Och att man vill driva in mer trafik till Göteborg. Och jobbar ni på samma sätt med kombiterminalerna? När vi startade det här och började utveckla våra terminaler, så startade vi 2001 och någonstans där 2011 så ändrade vi lite inriktning på att vi måste bli mer aktiva och utveckla våra fastigheter inför avreglering och allt vad det var just då. Mm. Och då var det väl tanken att vi skulle sätta dit en terminaloperatör som skötte terminalen och marknaden. Mm. Och när vi frågade branschen om vad är det som krävs för att vi ska kunna gå in i det så sa de, var konkurrensneutrala. Mm. För hade man inte uppfattningen om att terminalerna var, utan den som var där tog ofta in sina egna tåg på den tiden. Ah, okej. Okay. Vi har flera typer av aktörer här. Vi har tågoperatörer och vi har de som driftar terminalerna. Och sen har vi speditörer och vi har liksom som bokar plats på tåg som ägs av andra och driftas av andra. Exakt. Och det är en rätt komplicerad... Jag har inte grävt i järnväg så mycket tidigare i podden. Det har inte blivit av. Nej. Men jag känner att jag behöver nog göra det. Folk behöver lära sig. Ja. Egentligen ska man inte behöva lära sig, för det ska vara så enkelt så det bara fungerar, kan jag tycka. Ja, men jag vill ju att folk får upp intresse för logistik och branschen och alla tänkbara karriärvägar som finns. Absolut. Alltså, det är ju en sån grej som statliga verk har stora problem med. Det är ju det här med employer branding. Mm. Som Trafikverket, som är en gigantisk arbetsgivare. Mm. Liksom, de måste ju visa att här kan man jobba. Ja. Det är inte bara nedrivna kontaktledningar och liksom som Nej, helt rätt. Inte. Och det är ett stort problem idag. Det är det. Att hitta rätt kompetens och folk som är intresserade av den här verksamheten. Det tror jag hela järnvägsbranschen kommer lida av här framöver. Vi måste göra mer attraktiv och spännande. Det är samma inom sjöfart. Mm. Att det är till stora delar en osynlig industri. Mm. Med ett enormt bemanningsbehov. Mm. Också. Alla kan inte bygga självkörande bilar. Nej, men så är det. Även de har stora. Just nu är det ju liksom, nu skriker industrin efter ingenjörer. Ja, precis. Som kan hjälpa till att bygga nya typer av fordon och allt sånt. Ja. Och det är samma som vi söker ju också efter utvecklare. Vi vill ju bygga nya kombiterminaler, underhållsdepåer. Mm. Så det är... Det har ju hänt ganska mycket på marknaden, kombimarknaden,
i Sverige. Ja. Senaste, vad är det, 7-8 åren? Oh! Något sånt. Stora strukturomvandlingar och sånt. Mm. Vi ska göra en recap. Mm. På, det var ju ett bolag som driftade väldigt många kombiterminaler under en tid i Sverige. Mm. Men som drog sig ur då marknaden. Ja. Och då blev det ett vakuum, upplevde jag det som. Under en tid i alla fall. Och sen har det poppat upp lite nya aktörer. Mm. Det som hände, om vi pratar om samma aktör, var ju också att de lämnade i Sverige. Och då lämnade de all sin tågverksamhet också. Ja, just det. Och det gick ganska fort. Mm. Så mycket av den, den volymen hamnade dessvärre på lastbil igen. Nu är det ju så här att lastbil och kombiterminal eller kombitrafik, det är inte... De måste jobba ihop. Ja, vi klart. Behöver lastbilar. Så att det är inte så att jag inte tycker om lastbilar. Nej. Däremot tycker jag inte om att lastbilarna kör så långa sträckor när vi har tåg som en lösning. Mm. Så det blev, det var inte riktigt bra. Mm. Och för Järnhusens del så var ju det här bolaget på våra terminaler. Så vi hade ett etapp där som vi har fått kämpa med. Mm. Och få in nya hyresgäster? Nya volymer. Nya volymer också. Ja, absolut. För de terminaloperatörerna som vi hade i början var... konkurrensneutrala, men kanske lite väl konkurrensneutrala och inte kunde marknaden. Mm. Så det vi har gjort nu är att senare tid så har vi ju tagit in åkerier istället, vilket jag tycker är jäkligt kul. Som driftar en terminal då? Som är terminaloperatörer. Mm. Och det är ju också ett nytt mindset från åkerisidan som slogs för sin lastbil och såg tåget som en konkurrent. Ja, nu jag har varit och besökt både Malmö och Årsta och det är ju imponerande verksamheter som bedrivs där nu. Verkligen. Det är stora volymer och verkar vara liksom effektivt. Och, Ja, men det, åkerierna var ett bra lyft. Mm. Jag tycker, som i Malmö, det är Märtsi och i Nässjö har vi Transab, inte Link i Helsingborg. Mm. Bra operatörer som tycker det här med tågen är en bra, rätt lösning. Vi håller på med ett forskningsprojekt nu, ett stort EU-projekt där Malmö-terminalen är inblandad faktiskt. Mm. Med tåg till Coop. Det känner du till. Absolut. Ja, till Bro. Absolut. Ja. Så att det ingår i ett av våra såna här living labs som vi har då. Så ja, att jag är där nere lite då. Kanon. Och den terminalen, den är ju spikad. Mm. Den är ju jättefull. Och vi har ju mer förfrågningar från Europa för att komma in där. Men vi kan inte ta emot mer i stort sett. Och därför sätter vi upp kranar för att öka effektiviteten där nere nu. Har ni märkt, i och med hamnkonflikten i Göteborg, den pågår just nu... när vi spelar in detta. Har ni märkt överflyttning av volymer? Vi märker ju på... Vi har en terminal i Jönköping som blir drabbad av det här. Drabbad blir negativt? Eller? Ja. Okej, så ni tappar volymer. Det är ju torrhamnsvolymer då? Ja, ja just det. För att inte produktionen fungerar tillräckligt än. Enligt kunden. Så att, Men det, ni har inte märkt överflyttning till järnväg från... att det kommer in i Sverige andra vägar. Till exempel landvägen till Malmö och lyfts över på... För det är container vi pratar om. Ja, så är det. Om man tittar på Malmö så vi kan inte ta emot så mycket i Malmö längre. Och det vi tar emot är dessvärre mycket som lyfts direkt på lastbil. Så tittar man i Skåne, i Malmöregionen, på vägarna där så är det ju fantastiskt mycket lastbilar. Mm. Jo. Så egentligen borde man ju... Ja. Det är en stor parkeringsplats. Ja, så nästan. Mm. Vi måste ju få till att man lyfter... i Malmö för att köra tåg upp i Sverige. Mm. Så vi slipper trängseln och olyckorna på vägarna. Mm. För det är inte bara en miljöfråga tycker jag, utan det är en trängsel. Men hur är trängseln på järnvägen då? Om man säger triangeln Stockholm, Göteborg, Malmö eller Oslo kanske man får lyfta in också för att titta på den stora stråken då. Absolut. Ja, och det är det jag menar med att beroende på vilket transportslag du har nu, som kombitrafiken körs på natten. Mm. Jag har fortfarande inte hört någon som har fått nej av Trafikverket inte får någon tid. Nej. Så det fungerar, vill jag säga. Eftersom vi går på stambanorna. Ja, för jag lever ju med Öresundståg som jag pendlar med. Och där vi har problem att få extra stopp där jag bor. Mm. På 2 minuter. Ja, det är 2 år fram i tiden, kanske. Mm. Om Falkenberg säger ja, ungefär. Ja, alltså det är på den nivån. Alltså extremt trångt. Det är det. Men då handlar det om pendlingstrafik och dagtid. Ja. Men nätterna, det är klart att där finns det plats. Precis. Ja. Och mitt på dagen om man vill det. Mm. Men det är klart, på peaktiden när folk ska till jobbet, men då ska ju inte vi ut och åka där. Nej. Sen kan jag väl ifrågasätta lite grann mitt på dagen. Mm.
För det man inte tittar på, det är värdet av tåget. Det kanske är så att ett godståg har ett högre värde än att köra runt ett persontåg som kanske inte har så mycket folk mitt på dagen. Mm. Men det är ju en känslig fråga. Det är en trade-off där. Alltså, som pendlare så vill jag kunna ta mig hem mitt på dagen. Mm. Om ungarna blir sjuka eller något. Alltså, det är ju den här. Mm. Men man stänger ju inte trafiken. Nej, men jag förstår. Ja. Hur är det nu med höghastighetsprojektet då? Mm. För det, en av tankarna bakom det är ju att frigöra det gamla nätet för gods då. Mm. Mm. Att man lyfter över passagerarna på det här nya. Ja. Är ni inblandade? Ja. Vi är ju inblandade som så att vi tycker ju att det är spännande. Mm. Och det är klart att om det här kommer till så kommer ju det frigöra kapacitet för godssidan, vilket är väldigt positivt. Och vi gillar ju tåg. Mm. Vi har ju två mål på järnvägen och det är att öka det kollektiva resandet och få över gods från väg till järnväg. Så att det ligger ju i linje. Kommer vi få en hyperloop i Sverige? Det pratas ju om det. Ja, det är en bra fråga. Det ska ju byggas nu, var det Paris, Bryssel eller något sådär? På en halvtimme skulle man kunna resa där. Ja. Vakuumtunnel. Ja, det är ju fräckt och tekniken går ju framåt. Ja, tekniken finns ju, alltså rörpost. Jag vet, första gången jag skrev om det i Logistikfokus tror jag, då var det någon italiensk professor som ville bygga detta och det var nog alltså 10 år sedan nu, nästan. Inte riktigt, men 7 år sedan, lätt. Ja. Så att, och sen kom Elon Musk då och sa det en gång till, men det var inte hans idé. Nej. Det var en gammal idé som han liksom bara nämnde då. Och då blev det helt plötsligt det coolaste som fanns. Ja. Det är svårt det här. Mm. Om man ska bygga på gammal teknik eller ny teknik. Mm. Nu finns det ju hur mycket kilometer snabbtåg som helst i världen. Mm. Så att nu finns det ju kunskap, så det är inte så att vi hitta på någonting nytt. Hyperloop är ju fortfarande ganska nytt. Och sen kan man ju säga det, men ska vi inte vänta tills en ny teknik kommer? Mm. Ja, då kan man ju vänta ihjäl sig. Ja. Men det är ju som ungefär att köpa min TV. Maglev är ju inte nytt. Nej. Det har ju funnits länge. Jag åkte den här i Shanghai. Jag vet inte hur gammal är den. Nej, jag vet inte hur många år. Ja, det var ju uppe i 400 knyck med den. Oh, det är helt otroligt kort. Det är 6 minuter till flygplatsen. Ja. Och så mina Maglev finns. Vad Hyperloopen tillför är ju en tunnel med vakuum i som gör att du inte får något luftmotstånd, vilket gör att du kan höja hastigheten ännu mer och sänka energianvändningen. Så att jag menar, teknikerna finns ju. Ja, det handlar ju bara om att sätta ihop det och att det blir liksom. Jag är inte säker på att jag vill åka i 1200 knyck i en liten bubbla. Så, alltså, man vänjer sig säkert. Man märker inte, det finns inga fönster då. Nej, liksom, nej. Men ja, det är ju ett av framtidens transportmedel är ju också när man pratar om det här med att man går över från att äga egna fordon till att prata mobilitet, tillgång till mobilitet, så är det här en del i ett sånt pussel som behöver läggas då. Hur kan individer förflytta sig över en geografi utan att äga egna resurser? Ja, exakt. Så att det, samtidigt, vi är ju snart 10 miljoner i Sverige. Alltså vi... Ja, på väldigt stor plats. Ja, så är det ju. Så är det, men det är trångt på vissa ställen. Ja, men så är det. I Visby just nu, till exempel, här, och Stockholm, och Göteborg och Malmö. Det, där är det trångt. Det växer så det knakar. Men sen är det ju det här, ni som fastighets... pratat med många personer om detta. Vad händer när man inte tillåter förbränningsmotorer i städerna längre? Eller inte tillåter bilar överhuvudtaget, utan man har någon form av polad, självkörande mobilitetsresurs, då behöver man inga parkeringar längre. Nej. Och då frigörs mängder med yta i städerna. Ja. Då kan man göra kul grejer med dem. Så är det. Men det tar nog ett par år, tror jag. Det tar nog ett par år, ja. Men däremot så tror jag att man kan effektivisera citylogistiken lite bättre både i Göteborg, Stockholm och Malmö än vad vi har idag. För idag är det ju väldigt mycket bilar som snurrar i stan. Hur ser ni er roll där? Vi har ju utvecklat både Årsta och Malmö kombiterminal med krossdockanläggningar. Mm. En krossdockanläggning är ju ett lager där man omvandlar vara eller flyttar varan inom 24 timmar. Mm. Kommer in med stora partier på ena sidan, lastar om och så ut för distribution i butiken. Som en kretstrafik då. Och det handlar också om insamling på den lokala sidan. Ja. Klassisk... Och det vi drömmer om är ju att man ska komma med tåg in i de här krossdock för att den distribuera ut i stan. Mm. Och då kan du ha en hög fyllnadsgrad på bilen och det kan vara elbilar. Mm. Och då får du en effektiv citylogistik. Mm.
Och de här terminalerna ligger ju mitt i stan, så att det borde gå. Mm. Det borde gå. Och jag tycker också när man pratar med städerna och regionerna nu, att man börjar se lite längre ut. Min upplevelse är att man har varit väldigt fokuserad på, om man tittar på Stockholm, då tittar man på Stockholms stad. Mm. Men det är ju fantastiska köer in från Södertälje och sådär. Mm. Så man måste se det lite större perspektiv. Man får prata om kringfartslogistik också. Absolut. Det är mycket trafik som inte ska till Stockholm men som måste passera Stockholm. Så är det ju också. Som är på väg norrut eller söderut. Och då är det helt plötsligt helt andra typer av problem man står inför. Mm. Ska man då drabbas av Stockholms höga densitet på trafik bara för att man ska ta sig förbi? Då åker man tåget. Då åker man tåget, ja. Ja, hur är det nu? Är projektet klart i Stockholm snart med Getingmidjan och allt det här? Man öppnar ju Citybanan nu den 10 juli. Ja. Det är ju nära. Det är nära, ja. Ja, för er som inte vet, då kan vi förklara lite grann. Stockholm har ju haft ett problem, om jag har fattat det rätt, med att det finns två järnvägssystem med en väldigt smal koppling mellan. Ja, så är det. I Stockholm. Getingmidjan kallas den. Ja. Ja. När man åker från Stockholm central söderut så är det två spår på de här broarna fram till Stockholm södra. Och det har man försökt fixa nu då? Ja, det man gör är att man tar väck hela pendeltågssystemet och kör ner under vattnet i Stockholm södra för att sen landa i en ny station under Hotel Continental där. Mm. Det är som är nybyggt här. Och då är det meningen att gods ska gå där också, eller? Nej. Bara passagerare? Det är bara pendeltågen, vad jag förstår. Mm. Och då frigörs kapacitet på de mycket, andra? Mycket, absolut. För andra flöden? Ja. Det tror jag kommer bli riktigt bra. Mm. Sen kommer man under ett par år här nu på sommaren att arbeta med broarna som behöver renoveras eller fixas till. Så att broar är jobbigt. Ja, så är det. Det vet vi ju i Södertälje förra midsommar. Ja, just det. Det var just det. Det ett år sedan nu. Ja, det var extremt jobbigt situation där. Ja. Mm. Det var tur jag inte var där då, kan jag säga. Ja. Så det vill man inte tillbringa midsommar på en bro i Södertälje. Men om man då ser, om vi ska blicka lite framåt, alltså järnvägstrafiken, det är ju extremt långa planeringshorisonter vi pratar om. Mm. Alltså när man investerar så är det miljardbelopp. Och staten är ju ägaren av järnhusen. Yeah. Så det är inget, men det är ett bolag. Absolut. Är ni affärsdrivande? Absolut. Så ni har ett vinstkrav på absolut. Er? Absolut. Både vinst och avkastning som vi ska vinst och avkastningskrav, klara av. Ja, så att vad är då den långsiktiga, så att säga, masterplan? Ja, men det är ju, vi har ju fortfarande med målen som jag sagt. Mm. Mer fart på tåg, mer gods på järnväg. Mm. Och det är det vi går mot. Och det ska vi göra på ett hållbart sätt. Mm. Vi vill utveckla. Mm. Vi vill investera. Mm. Och det är det vi tänker göra. Mm. Vi ser ju också att vi har ju höga målsättningar 2030 med miljömålen. Mm. Det här måste till. Mm. Vi har ett system idag, om vi tittar på kombitrafik, som fungerar, vill jag säga, väldigt bra. Så för oss gäller det att sälja in det och visa hur bra det är, så vi får över mer på järnväg. Mm. Mm. Och förhoppningsvis så kan jag investera i mer kombiterminaler och bättre utrustning på kombiterminalerna, så blir det effektivt. Så vi vill framåt. Och hur ser det ut om 5 år? Vad gör du då? Ja, vad gör jag då? Då hoppas jag att jag har kommit så långt. Jag jobbar med underhållsdepåer också. Mm. För underhåll av fordon då, ja. I storstäderna ska man säga, då finns det i Ostkroken i Göteborg, Hagalund i Stockholm. Mm. Där meckar man med tågen. Mm. De fastigheterna måste vi också utveckla eftersom det kommer nya tåg. Det är ni som äger dem? Det är vi som äger dem, ja. Och det gör vi tillsammans med kunderna. Mm. Och jag tror att på godstrafiken måste vi också börja titta på de här sakerna. Hur underhåller vi godsvagnar? Mm. För det gör man idag väldigt, ja, i lite sämre lokaler, om man säger så. Ja. Där finns det ju projekt, jag vet, vi har varit involverade i såna RFID-projekt där man mäter temperaturen på axlarna under drift. Så det sitter sensorer längs banvallen på ett antal ställen. Ja. Och då vet man att vagn med den här identiteten hade en för varm framaxel. Mm. Så den byter vi innan den går sönder. Mm. Det är jättebra. Den typen av... Hur, om man tittar på, vi har pratat någonting om digitalisering. Hur påverkar det er? Eller er värld och verksamhet? Jag tror ju att i framtiden så kommer vi bli tvungna
att veta ännu mer om våra transporter. Mm. Kunderna kommer vilja följa var är min vara. Mm. Idag kan vi följa vissa vagnar, vilket är bra. Men jag tror att vi måste komma ännu längre och följa själva varan. Och då handlar det om egentligen att kunna följa tåget och sen ha en logisk koppling. Det är det som är i tåget. Vilken vagn sitter och var finns den vagnen? För det vet jag att varuägaren har ett behov av att veta vilken vagn också. Ja. Hur den orienterad kanske till och med. Och sen vet kunden, okej, på den vagnen står den här trailern eller den här containern. Mm. Och där vet kunden vad som finns i. Ja. Det behöver ju inte ni veta. Det räcker att ni vet att containern med det i det står på det tåget på den platsen. Men det var bra om vi kunde visa kunden hur varan mår i vagnen. För det kanske är kylvaror som var kallt. Ibland är det utökat ansvar då. Absolut. Att man, den som faktiskt kör containern behöver också veta hur containern mår. Ja. När det är kyl eller skocksäkert eller något sånt. Absolut. Mm. Och det gör ju också saken lättare rent logistiskt sett. Mm. För då behöver inte lastbilen stå och vänta någonstans. Utan då vet man när den kommer. Mm. Och man vet när man ska komma och hämta. Mm. Så det finns mycket att göra där. Däremot så har vi har ju också ett terminalsystem inne på våra terminaler som gör det enklare för terminaloperatörerna att operera där. Mm. Det är inte Excel-ark längre, vilket har varit i många, många år. Ja, och hela transportbranschen är full av Excel-ark. Så är det, så är det. Och permar. Ja, med det här systemet kan man också ha bättre hjälp med fakturering och grejer. Så det finns ju massor att göra här. Mm. Men vi inom gods så finns det ju... Det finns mycket som helst att göra när det gäller... digitalisering. Mm. Vi är ju fortfarande väldigt duktiga på att köra ton. Mm. Ser ni er som en aktör som kan främja digitaliseringen för era hyresgäster? Alltså att det handlar om infrastruktur mycket, digital infrastruktur. De ska ha tillgång till hög bandbredd, tillförlitlighet. Nu kommer 5G snart. Mm. Som kommer att vara en game changer på många sätt, för den kommer att möjliggöra mycket mer mobilitet. Mm. Jo, men absolut. Och det är jätteviktigt. Och vi har ju höga miljömål. Vi vill ju energieffektivisera och våra fastigheter och så här. Så vi måste ju bli bättre på att styra våra fastigheter. Mm. Det behöver inte vara jättevarmt elda för kråkorna. Mm. Utan det finns massor att göra. Och det arbetet har vi påbörjat precis nu. Mm. Så att vi hoppas att det kommer. Ja, hela det här med energi. Alltså korttidslagring av energi till exempel är ju ett sånt hett ämne inom privatbostäder, att man har batterier hemma som lagrar solenergi under dagen. Exakt. Så att man kan använda det på kvällen. Så att det... Och idag är det ju, finns det ju bra solceller. Mm. Så det sitter vi också Visst är det så att kranarna, de moderna kranar idag genererar el när man sänker containern? Ja, precis. Vilket är rätt coolt tycker jag. Det vet inte folk, men... Visst, det kostar energi att lyfta en container, men sen när du sänker den så kopplas generatorn in, så skapar man lite el där. Mm. Det är riktigt coolt. Faktiskt. Ja, det är riktigt bra. Ja. Så då blir de ju inte noll, men de blir väldigt energieffektiva. Exakt. Ja. Och sen ska man ju jämföra med vad alternativet är ju reach stackers. Och då de är det mycket diesel som går och mycket partikelutsläpp i de här däckerna som man sliter omkring. Mm. Så att det är svart och vitt. Ja, det kan bli alla åka förbi Årsta-terminalen eller gå in och kolla på lite bilder. Det är rätt coola kranar de där. Absolut, ja, de absolut. De är jättestora. Ja. Så att, du Mikael, vi har hållit på alldeles för länge egentligen, för vi har båda tider att passa här i Almedalen. Solen skiner faktiskt just nu. Självklart. Så att nu ser jag att nu känns det skönt att kunna gå ut och torka upp lite i det fina vädret i Visby. Tack för att du var med. Ja, tack för ett trevligt samtal. Tack. Hej. Logistikpodden. Ja, ännu ett avsnitt inspelat här i Almedalen. Fantastiskt intressant och trevligt att träffa Mikael. Och ja, som sagt var, det kommer nog att bli ytterligare något avsnitt här från Almedalen som jag har tänkt att spela in. Så att vi får se vad som dyker upp framöver i podden. Ha det bra så länge. Vi hörs. Logistikpodden.